Ja, vissa saker är svårt att komma över, Kalle. Den första kärleken, Olle Nordins VM-trupp 1990 och första omgången i Svenska Cupen. För nionde gången så flyger ni så här precis innan gruppspel. Vad är grejen med det? Ja, men grejen är att vi möter jävligt bra fotbollslag och spelare som spelar på högsta nivån i Sverige. Så att där är ingenting att säga om. Jag skulle egentligen vilja vända på det och säga att den insatsen som spelarna gör idag och gjort många gånger innan har varit fantastisk. Urladdning sådana här matcher. Och arrangemanget här är ju helt otroligt och det skapas lite historia idag med den här matchen. Va? Så att, men fotbollsmässigt tycker jag första halvlek gör vi det fantastiskt bra. Det tycker jag. Vad är det som väger över till Göteborg då? För ni håller stången i en halvtimme ungefär. Man ser ju det att effektiviteten är ju en sak som de gör jäkligt bra. Sen flyttar de ju boll jättebra. Men samtidigt så tycker jag liksom att vi gör det jättebra stundtal så vi ligger rätt i vår position. Och sen blir det ett mål där på, vi har ett inkast och så blir det fast vi har täckning hemåt så ställer de om blixtsnabbt och säger att 0-1 va. Ja, men hur känns det som tränare att få åka på 0-1 i röven på en omställning? Ja, det kan jag ju bara säga mig själv i spegeln, då är det mitt fel. Delvis är det ju det. Nej, men vi vinner tillsammans och vi förlorar tillsammans. Men vi kan inte göra på annat sätt. Vi har en hemma och vi har två på 16 och ändå så rensar de och så löper de ifrån oss korridoren. Så att, ja, alla mål som görs begås av misstag, så att, så är det. En ledande fråga, men det är 1800 personer på Tornvallen. Jag vet inte hur många det bor i Stångby, det är väl något liknande. Vad betyder det för klubben och för orten och för sammanhållningen här att ha sån här match? Men jag tror det betyder extremt mycket. Det är klart att när vi möter andra lag så är det mindre antal folk här. Men nu blir det liksom man i hus och det blir liksom ett sånt lapp på luckan och sånt här. Och jag tror det förenar människor också. Jag ser man här att det är 100 ideella som ser till att detta arrangemang funkar, så är jag ju full av beundran för dem. Det är fantastiska insatser de gör. Och sen att man tar sig hit då, nästan 2000 personer en onsdag kväll är med om detta. Det är rörande. Det är det. Så det uppskattar vi extremt mycket. Men som förening så tror jag liksom att det är jätteviktigt och det gör oss ännu starkare egentligen. Kan man ha någon form av nytta av den här matchen, av den här upplevelsen, av den här lektionen när det går vidare i seriespelet? Eller är det som vissa klubbar resonerar att det är mest betungande spelarmässigt? Men jag tror inte man kan inte säga så här, nu ska vi bara städa av matchen i cupen, vi skiter i den för vi har match på söndag mot Trollhättan borta och vi ska vara borta 12 timmar. Så kan vi inte göra, utan varje match så lägger vi ett extremt hårt jobb. Sen tar det jättemycket både på det mentala men även slita av, så att det är ju klart att vi kommer kanske att betala för detta, men det är ju delvis vårt jobb i tränarstaben att se till att vi får tankarna på rätt ställe imorgon. Men jag tror att med facit i hand, det är ju ingen som tackar nej till att vara med om en sån här sak för att vi har en seriematch på söndag. Va? Så att för klubben är det jätteviktigt, både arrangemanget och intäkterna. Kanske är det så också att när du tränar det här laget 2033 eller något sånt där, att det är några av de här knattarna som sprungit in kring på planen idag som inspireras av det här och tänker att nu ska jag bli fotbollsspelare, och så får du träna dem då. Så kan det vara. Sen tycker jag väl förebilder behöver ju alla i samhället, och de här killarna, de ser flaggor på kvällarna nu och hejar och ramsar och sånt. Ja, vad är grejen med det här? Ni har fått en egen supportersektion. Ja. Det måste vara efter Gais, tänker jag. Ja. Ett av Södras största supportertåg. Ja. Från goddamn Stångby. Mm. Vad är det som händer i Torn? Det har jag inget svar på faktiskt. Men det är så jävla kul att se. Det är det faktiskt. Otroligt kul att uppleva, skulle jag vilja säga. Och spelarna uppskattar det jättemycket. Och jag vet att publiken har uppskattat det extremt mycket också. Att det bara finns. Och i dessa tider så är det klart man lyfter på hatten och tycker det är fantastiskt. Så ni som är torna, glöm inte att swisha de här killarna så att de kan göra ännu fler flaggor. Mm. Avslutningsvis, vad rekommenderar du på grillen där bakom? Jag vet inte, jag brukar inte äta ändå. Nej, inte då, så sent på kvällen. Då avslutar vi den här intervjun. Tack för idag. Tack.